Fotbollskanalen Headlines, ännu en Champions League-dag och vi tar avstamp i England och hos Manchester United. Det är nästan en stående fråga på agendan, i alla fall för oss svenskar. Victor Nilsson Lindelöfs vara eller icke vara, idag ställs de mot CSKA Moskva. Vad sägs och skrivs, Fredrik? Jag kollade en del tidningar, väldigt få som har med honom i startelvan för ikväll. Både Manchester Evening News och Times, och ingen av dem har honom. Noterade en annan liten intressant variant. Just Manchester Evening News har ju gjort det här. Så här borde United ställa upp mot CSKA som de ju då möter ikväll. Och där har man då låtit sina skribenter då ta ut hur startelvan ska se. Det är ju lite diskussioner om mittfält exempelvis, utan Fellaini och Pogba. Men när det gäller backlinjen här, det är ingen av dem som har med Nilsson Lindelöf som en av mittbackarna. Utan det är Bailly och Smalling man vill se. Så ingen plats för honom där ens i önskemålen. Men Samuel Luckhurst, som ju är en av tidningens mest profilstarka United-skribenter, han har faktiskt med Lindelöf, men ni ser att det är på en annan plats där. Precis, ute som högerback, en position han har spelat lite grann i tidigare. Och det har ju diskuterats mer och mer att hans kvaliteter kanske är mer mittfältskvaliteter, och att Mourinho kanske skulle vilja skola om honom till en, ja, först och främst kanske en ytterback. Och här sätts han där ute på högerkanten. Precis, det är lite det som Luckhurst är inne på då, att testa honom i den positionen. Och han behöver ju speltid också, han har ju inte fått spela så mycket, och därav också att det kan finnas en anledning att ta med honom där. Det är väl inte så roligt att vi får se honom i den rollen. De flesta har ju Lindelöf idag i alla fall, att han sitter på bänken och att Bailly då får sällskap av Smalling istället. Ja, någon som saknas i Uniteds trupp, de har ju några skador, är bland annat Paul Pogba, och det känns som att vi går miste om en grej här som vi hade kunnat få se live. Ja, han har ju en förmåga att sätta färg på saker och ting, inte bara genom sitt spel utan också med sina frisyrer och sin hårfärg. Ny frisyr igen då för Pogba, som lyser ganska friskt här. Han själv som har lagt ut på Instagram då hans senaste frisyr. Men den får vi inte se. Men vi har faktiskt fått se en annan färgstark lirare. Nämligen Naby Keita. Precis. RB Leipzig mittfältaren som kom med de här kläderna till Istanbul när de spelade mot Besiktas. Det som är lite kul här då, förutom att det också är färgstärkt och ungefär samma nyanser som Pogba, det är ju att Sportbild gjorde en grej av att ta reda på vad kläderna kostade. Kom fram till att Keita-looken, som de skriver då, kostade 2880 euro. Det är då nästan 30 000 om. Ja, det är ganska svårt. Vi ska väl konstatera att det är inte de officiella lagkläderna han kommer instövlande. Nej, det hade ju varit något på andra sidan om de hade haft det här som officiell t-shirt man reagerar mest på annars där. Det står alla märken och sånt i artikeln, jag kommer inte ihåg vad det var, men t-shirt då för 400 euro, det lät det är riktigt väl tilltaget alltså. Men just när det gäller Keita och hans kollektion eller garderob, så kanske det skulle tilltala en av lagkamraterna. Emil Forsberg, han kom ju upp till Sundsvall med den här jackan, en Gucci-jacka, även tröja där under. Enligt uppgifter, värde på jackan 35 000 kronor. Han slår Keita bara på jackan där nästan. Bara på jackan, ja. Det kanske finns någonting här, att det är därför spelarna, de vill lämna klubben, eller Leipzig är för litet för deras exakt, garderob, eller deras exakt, de har vuxit ur den kostymen efter framgångarna.
Ja, men den där frillan på Pogba var ganska, det är som ett eldklot där, en vulkan kanske, eller någonting liknande i alla Ja, fall. Ja, dröj innan vi får se honom på plan med den. så är det. Stora mötet ikväll och det som många pratar om är ju såklart det här mötet mellan PSG och Bayern. Här ser Det vi är ju lite, faktiskt. får se lite bilder här på när de tränar. Här har vi nog Bayern som är ute och värmer. Nej, det här är ju United som är ute och värmer faktiskt. Ja, vi får se lite bilder på det också. Men det hänger en hel del, speciellt då för tränarna antar jag, på den här matchen. Det är ju faktiskt två riktigt pressade tränare. Vi har här då Le Parisien som skriver om Emery, PSG:s tränare då. Hans auktoritet är ju kraftigt ifrågasatt nu i hela den här, det som i Frankrike faktiskt då kallas för penalty gate. Den här situationen mellan Neymar och Cavani. Så att alla ögon på dem, men det finns ju någonting här kring Emery också. Och det de har skrivit i Le Parisien är att resultatet här ikväll väger tungt för bilden av hela den här säsongsinledningen för honom. Och att alla är ju inte övertygade om honom. Bland annat nya sportchefen Antero Henrique säger de är inte övertygade om Emery nu. Och han har ju också det att om han ska få en fortsättning i PSG, han har ju en option på tredje år, då ska han ju nå semifinal för att den optionen då ska per automatik ska utlösas då. Semifinal i Champions League som ju är PSG:s heliga graal. Och Så att det verkar ju vara rejäla splittringar i den här gruppen, så han har ju ganska mycket att jobba med, inte bara det på planen och resultatmässigt, utan måste ändå medla mellan de här grupperingarna som det pratas om, mellan Neymar-grupperingen och Cavani-grupperingen. det är ju det som är fascinerande också, precis det du säger, det här att det är så mycket liksom vid sidan om som gör det här speciellt. Sen på resultaten ändå, sådär, så är det ju inte några katastrofresultat direkt som de här klubbarna har gjort. PSG har ju sex segrar, en oavgjord och noll förluster i ligan. Och Bayern har ju då fyra segrar, en oavgjord och en förlust. Det är inte så att de liksom har en mardrömsstart och halvar i botten av ligorna eller något sånt här. Utan det är ändå rätt okej. Ancelotti är ju... I viss mån kan ju en auktoritetsfråga där också. Vi har haft de här i alla fall spelarincidenterna med Lewandowski som kommer några uttalanden och Ribéry som har tjurat. Men det där har hänt tidigare och där handlar det framförallt om utvecklingen av laget egentligen som är ifrågasatt. Att de inte har gått vidare från Guardiola. Och det är det man tar upp här också i L'Équipe då när man hänvisar just till tyska medierna att Bayern är under press och Ancelotti är det. Och i slutändan så är det ju två tränare som behöver framgång för att lätta på det här trycket lite nu. Oavsett så ser man det liksom i större perspektivet så skulle båda behöva en gigantisk framgång i Champions League nu här, alltså nästan vinna turneringen om man ska kunna bli kvar i respektive klubb. Ancelotti har ju kontrakt ytterligare ett år, men de flesta tror ju att det inte blir mer än det här året. Och matchen ikväll, vinnaren där kan i alla fall pusta ut lite grann framöver, tar ett litet grepp om gruppen då i alla fall. Där har vi vikten av den här matchen. Ja, så kan man säga det. Ja, spännande att se. Champions League rullar vidare. Mycket rykten och mycket spekulationer kring vilka som ska spela, inte spela, och tränares vara eller icke vara, och sen hur de spökar ut sig eller dressar upp sig inför matcherna. En idel källa av information. Tack för idag, Fredrik Pavlidis. Headlines rullar vidare, så på återseende imorgon igen.